Hur sammanfattar man kropparslingan då? Jävligt. Idag är vi på kropparslingan. En liten rundvandring på cirka en mil. Längs vägen ska det finnas lite spännande gruvor att kolla in. Men det är inte jättevarmt idag. Det är väl cirka 2-3 grader ungefär. Men vi får gå oss varma helt enkelt. Så, häng med. Nu kommer faktiskt solen fram också. Det är alltid trevligt. Jag börjar lite uppför. Det är skönt. Börjar man bli lite varm. Fortfarande lite snö kvar här också. Titta solen fram lite, men det var ju inte helt fel. Grymt skönt väder idag. Tror vi precis har nått Kummelhöjden, så att nu ska vi ut och kolla på utsikten lite. Ganska nice faktiskt. Yummy. Look at the perfect egg. Har vi precis besökt Kummelshöjden, ledens högsta punkt. Käkat lite, kollat på utsikten. Vart snöa lite högt. Efterrätten. Och nu börjar det neråt lite. Går det väldigt mycket neråt. Ner. Ska vi ner allt vi har klättrat upp. Det är ganska trevlig natur här faktiskt. Thank you.
väldigt omväxlande väder. Nu är det helt plötsligt solen. Det börjar lite upp för igen, så det blir lite tuffare. Här tror jag en kvarleva från vad leden hette förut. Fyrleden. Det är Kroppaslingan nu med. Tummelshöjden kom vi från. 1 kilometer har vi gått här. Gammal gruva. Att snöa ganska kraftigt igen. Vad har vi här då? Det var någon typ av grillställe.
Då har vi varit vid Hornkullens silvergruvor. Och det var ett perfekt tillfälle att stanna för att då slapp i snön som kom. Nu har solen börjat spricka igenom igen, vilket är trevligt. Julhus. Jag har kraft till pumparna vid Hornkullens silvergruvor. Hur sammanfattar man kroppaslingan då? Jävligt bra faktiskt. Skulle ranka den som toppfärm i Värmland i alla fall. Börjar väldigt bra. Brant stigning, jobbig stigning upp till Kummelshöjden. Med en fantastisk utsikt. Sen ner till de spännande gruvorna vid Hornkullen. Enda minuset kanske är transportsträckan som kommer en bit sen på sista biten. Någon kilometer med grusväg. Kanske inte jättekul. Och att det bara finns ett enda ställe att mötas på leden.